Vi fortsätter att hålla på med KM. Först lite repetition. Det här är ju formeln, allmänna formeln för räta linjen. Y är lika med K, X plus M. Där K stod för linjens lutning. Och M stod för vart linjen skär i y-axeln. Så vi ska ta tre exempel och jobba med igen. Vi ska bestämma ekvationen för linjen som går genom 2,3, den koordinaten, och ha k-värdet 2. Vi ska göra på två olika sätt igen. Vi ska rita. Vi ritar upp den här kurvan. Nej, inte kurvan, räta linjen. Vi sätter ut den här punkten först, 2,3. X är 2, 2 steg ut och 3 steg upp och sätter punkten. Sen har den k-värde 2 och då ska vi använda den här trappmetoden igen. Och k-värdet är 2, det betyder att höjden ska vara 2 gånger så lång som bredden. Det vill säga att vi kan gå ett steg ut, då ska vi gå 2 steg upp och där sätter vi nästa punkt. Vi kan fortsätta så hur långt som helst. Ett steg ut, 2 steg upp. Och fortsätta ännu längre om vi vill. Och här måste ni alltid sätta ut minst 3 punkter. Men det här hjälper ju egentligen inte oss särskilt mycket. Därför att om vi ska komma fram till linjens ekvation, då måste vi komma fram till M också. Det vill säga vart den skär i y-axeln. Det kommer vi ju inte hitta här uppe. Utan det är ju någonstans vart den skär. Och det borde ju vara här nere någonstans om vi kollar på hur punkterna ligger. Och då kan vi gå åt andra hållet också. Om vi går ett steg åt vänster så kan vi gå 2 neråt. Där kan vi också sätta en punkt. 1 åt vänster, 2 neråt. Nu räcker ju däremot det här. För nu kan jag dra den här linjen. Så någonting. Och kan jag nu svara på frågan om linjens ekvation? Det vi egentligen ska komma fram till, det är ju en siffra för k och en siffra för m. Siffran för k, den har vi fått ända från början. Den var ju 2. Så 2x. Men sen är det frågan vad m är. Och då kan vi läsa av det här. Vart skär den i axeln? Ja, den skär ett steg ner. Alltså på minus 1. Och då har vi fått linjens ekvation. Det var att rita fram det. Andra alternativet, det är att räkna fram det. Vilket jag tycker är lättare. Sen förståelsemässigt kanske det är lättare att rita. Men om vi ska räkna. Vi utgår ifrån y lika med k, x plus m. Vilket vi gör hela tiden. Vi ska hitta en siffra där och en siffra där. Så det första vi gör, det är att sätta in k är lika med 2, för det har vi ju fått. 2x plus m. Sen gäller det att hitta den där m-siffran. Och det kan vi ju göra genom att låna in de här värdena. Det här är ju x och y. De där siffrorna, den där koordinaten, den punkten, den ligger ju på den här linjen. Så då kan vi sätta in de här siffrorna tillfälligt. På y ska vi sätta in 3, därför att y var en 3a. På x ska vi sätta in en 2a. Och då blir det 2 gånger 2. Plus m. Och nu har vi fått en ekvation som vi kan lösa. 3 är lika med 2 gånger 2 är 4. Plus m. Jag vill få m ensamt för att veta vad det är. Vi har 4 där. Då måste vi ta minus 4. Vi tar minus 4. Så vi har alltså 3 minus 4 på den sidan. Och 3 minus 4 blir minus 1. Är lika med. Den där försvinner. Och vi har m kvar. Så m är minus 1. Ja, men då kan vi sätta in minus 1. Där. Och få svaret. Y är lika med 2x minus 1. Och då säger en del kanske. Men y och x hade vi också. Ja, fast det är ju bara på ett speciellt ställe. De har vi bara lånat in för att räkna fram m. Så att
y och x ska stå som y och x när man ska bestämma ekvationen. Och vi har fått samma svar på båda och gjort rätt förhoppningsvis. Vi tar en till. Bestäm ekvationen för linjen som går genom 1,1 och 2,4. Nu tänker jag inte rita upp den, utan det får ni göra själv om ni vill. Så att ni har fått uppgiften, det kan ni skriva på papper om ni vill. Så jag ska bara göra den här andra varianten och räkna fram det. Eller förresten, jag ska börja med det, ska vi göra den första sen. Vi ska bestämma ekvationen för linjen som går genom de här två punkterna. 1,1 och 2,4. Vi kan rita upp dem ändå till att börja med. 1,1. 2 och 4. Det var de punkterna. Om vi ska räkna fram det nu, då skulle vi utgå ifrån y lika med kx plus m. Vi ska hitta siffror på där, istället för k och m. Förra uppgiften, förra exemplet, då fick vi k direkt i uppgiften. Men det har vi inte fått nu. Men däremot så kan vi ta reda på k. För hur var det man räknade fram det? Om man tog y2 minus y1 delat i x2 minus x1. Då gör vi det. Y från den andra punkten är 4. Minus y från den första är 1. X från den andra punkten är 2. Minus x från den första är 1. 4 minus 1 är 3. 2 minus 1 är 1. 3 delat 1 är 3. Då har vi fått k-värde 3. Då kan vi sätta in den där. Y är lika med 3x plus m. Då har vi kommit så långt. Kommer fram till k. M. Hur får vi fram m? Ja, då skulle vi låna in ett x och ett y. För att kunna räkna fram m. Men vilket x y ska vi låna in här då? För vi har ju två olika punkter. Och då spelar så finurligt att det spelar faktiskt ingen roll. Ändra lånar vi in de två eller de två. Men vi kan inte blanda att ta punkter från olika, utan ändra 1 och 1 eller 2 och 4 sätter vi in. Det kommer bli samma svar. Jag väljer 1 och 1 för det enkla tal att ta. Så y var 1. X var 1. Plus m. 3 gånger 1 är 3. M ska bli ensamt. Vi har plus 3. Vi tar minus 3. Minus 3. 1 minus 3 är minus 2. De här försvinner. Det är lika med m. Och då har vi kommit fram till vad m är. Då kan vi sätta in m också. Minus 2 kan vi sätta in där. Och vi har fått svaret y är lika med 3x minus 2. Så det var räkna fram det. Vi ska göra rita fram det också. Vi har satt ut de här två punkterna. Oavsett om man räknar fram hela vägen nu eller om man ritar fram det, så måste man ju få veta k. Och då måste man göra det här. Och få veta att k är 3. Alternativt att man gör rita triangeln här. Och kollar att höjden är 3. Bredden är 1 och då kan jag se att k är 3. Och då kan jag fortsätta göra trappmetoden. Om jag vet att k är 3, då betyder det att jag ska fortsätta gå 1 ut åt sidan, 3 upp, sätta en punkt. 1 ut åt sidan, 3 upp, sätta en punkt. Och men det här hjälper fortfarande inte för att komma fram till m. För m då måste jag gå åt andra hållet för att det ska skära y-axeln. 1 åt vänster, 3 ner. 1 åt vänster, 3 ner om jag vill fortsätta. Kan jag rita? Och då kan jag ju se nu att den skär på minus 2. Oj då. Skriva går bättre. Y är lika med k var 3, för det gjorde vi via triangeln. M är minus 2, för vi ser att den skär vid minus 2.
Och vi har fått samma svar.